Den gången Lotta Engberg fick se Linnea Henrikssons magiska hyllning, och hela Liseberg jublade. När Linnea Henriksson besökte Lotta Engberg på Liseberg 2020 bjöd hon på en vacker hyllning som tittarna Sara och Amanda önskat till en speciell person. I vanlig ordning bjöd artisten då på ett otroligt vackert nummer. Nu är sommaren äntligen här. Värme, väldoftande blommor, härligt ljusa kvällar och stora mängder glass är med andra ord det som står på schemat. Ett riktigt sommartecken är såklart också att Lotta på Liseberg drar igång. Med Lotta Engberg och mängder av folkkära gästartister får allsången sin plats på stora scenen även i år. Har blivit en självklar del av sommaren. Det är helt enkelt något som hör sommaren till, och som blivit en riktigt uppskattad aktivitet under de varma månaderna. En artist som ska medverka redan under årets första program är Linnea Henriksson. Men det är inte första gången som stjärnan ställer upp i Lotta på Liseberg. Linnea Henriksson har uppträtt på Liseberg flera gånger tidigare. Bland annat 2020, när hon sjöng Den stora dagen, som en hyllning, efter att två tittare önskat låten till sin mamma, mormor. Linnea Henriksson i Lotta på Liseberg. I vanlig ordning bjöd på Linnea på ett fantastiskt framträdande och visade, som så många gånger innan, vilken musikalisk begåvning hon besitter. Både Lotta Engberg och resten av publiken fick ta del av den vackra sången. Med sin mäktiga röst och stora scennärvaro kan hon fånga en publik och verkligen se till att skapa ett fint nummer. Vad hon bjuder på under måndagen återstår att se, men inget passar väl bättre idag än att ta sig en tillbakablick på hennes magiska uppträdande från 2020.